God kväll och välkommen till Pedersöre TV. På programmet ikväll står programmet Önskesalmen som bland annat ni tittare ska hjälpa till att skapa. För här i studion har vi nämligen fullt med ivriga sångare som finns här för att uppfylla kanske just din psalmönskan. Men om det här och mycket annat får kvällens programledare Monica Cederberg berätta mer om. Ja, du är välkommen med. Vi kommer att sjunga alla de här kära väckelsesångerna. Och för att vi ska få en riktigt sån här bra start så ska vi börja med Säg känner du det underbara namnet. Och så hoppas vi att du kommer att ringa hit. Numret är 78 50 111. Då kommer du först i en växel och sen slussas du vidare in till programmet. Och vi hoppas att det är många som kommer att ringa och önska sina kära psalmer och väckelsesånger. Och vi hoppas också att vi ska kunna uppfylla så många önskningar som möjligt. Men ha lite förbarmande med oss om det inte går så riktigt bra. Vi har övat på en hel del sånger. Det som har rullat i rutan. Men vi kan också tänka oss att sjunga andra. Men då får du ta det lite som det blir. Men först ska vi börja med Säg känner du det underbara namnet? Så här ska det låta när Guds folk sjunger om namnet Jesus. Jag hoppas du kände igen dig i sången. För det är ju så här att när det är lite höstruskigt där ute och när vi annars kanske känner oss lite nere, då är det en väldigt bra medicin att sjunga. Då ska vi sjunga alla de här glada sångerna. De här sångerna som kanske påminner oss om himlen eller om någonting annat trevligt. Och det ska vi göra tillsammans ikväll. Och vi ska påminna oss om Jesus. Och det ska vi också göra nu i nästa sång innan vi släpper er önskare lösa. För nu ska Ida Maria Häggblom sjunga hur det var när Jesus kom till oss och gick på jorden. När Jesus kom till oss och gick på jorden,
följde med. Då såg han några fiskare vid stranden och sa till dem, nu är jag här, följ med. Johannes sa, han står här mitt ibland oss. Och Thomas sa, det här är inte sant. Andreas kunde bara inte prata. Men Simon Petrus sa, det här var bra. Nu får vi vara tillsammans du och jag. De följde honom nyfikna och glada. De såg hans makt och kärlek och förstod. En gång for de i förväg hem med båten. Då stod han plötsligt mitt på sjön och log. Johannes sa, han står här mitt ibland oss. Och Thomas sa, det här är inte sant. Andreas kunde bara inte prata. Men Simon Petrus sa, det här var bra. Nu får vi vara tillsammans du och jag. En dag så blev de alla väldigt ledsna. De hade mist sin allra bästa vän. De låste in sig i ett rum på vinden. Då kom han dit och var vid liv igen. Johannes sa, han står här mitt ibland oss. Och Thomas sa, det här är inte sant. Andreas kunde bara inte prata. Men Simon Petrus sa, det här var bra. Nu får vi vara tillsammans du och jag. Telefonnumret hit är alltså 78 50 111. Och jag tror ju, jag hoppas ju att ni håller på och ringer nu och önskar era önskesalmer. Hallå, det här är önskesalmen. Jo, det var Lea Henriksson, hej. Hej Lea. Det där, jag skulle gärna vilja höra, jag har hört om min stad ovan molnen. Och helst med Olof Holmgård, han är ju där. Vi ska höra om Olof Holmgård kan sjunga den sången. Han ser åtminstone väldigt glad ut. Finns det någon speciell orsak till att du tycker om just den? Ja, det där, han är min före detta granne. Ja. Så vi är uppväxt nära varann. Mm. No, men då ska vi låta Olof sjunga den sången ackompanjerad av sin bror Sten. Ja, det var bra. Och tack ska du ha för det här önskemålet. Hej, tack. Hej, hej. Det är ett väldigt sån här notspring här, så ni får försöka förlåta oss det här. För det går inte riktigt att göra på något många andra sätt, men när vi har hittat alla noter så kommer vi med glädje att sjunga just dina önskesånger. Det är 78 50 111 som är numret hit. Och jag hoppas ju, förra gången var det ungefär 70 som hade ringt. Och kanske 25 som kom fram. Och jag hoppas ju att det ska bli 150 ikväll som ringer. En stad ovan molnen, ovan jordiska himmeldalen där. Jag har hört om de solljusa stränder, och en gång är jag där. Halleluja, jag högt måste sjunga. Stegen blir trötta och tunga. Värdet uppåt och hemåt ändå. Jag har hört om ett land utan tårar.
sorgetan nödetan strider. Nun ingen av sjukdomer lider. Och en gång, tänk en gång är jag där. Halleluja, där prädas vi alla. Försvunnit. Aldrig mer ska jag stapla och falla. Jag är framme, jag är hemma hos Gud. Jag har hört om den snövita dräkten och om glansen av gyllene kronor. Jag har hört om den himmelska släkten. Och en gång, tänk en gång när jag dör. Halleluja, jag fröjdas i anden. Jag kan höra den himmelska sången. Och det sliter i jordiska banden. Ty jag vet, jag ska snart vara där. Vilken fin inledning vi har fått på vår kväll. Tre så olika sånger och tre så fina. Jag hoppas vi har flera önskemål och önskare med oss. Hallå? Hallå, det här är önskesalmen. Ja, hej Gunvor Wiklund igen, hej Monica. Hej Gunvor. Jag skulle ha 352, ovarsällhet. 352, ovarsällhet. Ja. Varför vill du höra just den Gunvor? Nej, men just därför att jag tycker det ska bli så härligt. Vi ska sjunga om härligheten. Ja, vad fint. Då ska vi sjunga psalm 352, speciellt för dig, tack, men också för oss alla. Tack ska du ha, kära du mig. Tack Gunvor. Tack, tack. Hej, hej. Vi ska sjunga psalmen 352. Ursäkta, 352. Nej, sa jag fel nummer? Ni sjunger den som kör, men vad fint. Då ska kören få sjunga den. Varsågoda. Varsällhet då skall bliva när Guds barn får komma hem. Ingen kan den fröjd beskriva som de får i himmelen. Sådär Jesus som svart väntar sina hem. Sådär Jesus som svart väntar sina hem. O vad sällhet, o vad sällhet att få tro på Jesus här. Dock ännu en större sällhet att få skåda honom där. Bara hemma, bara hemma, fri från sorger och besvär. Bara hemma, bara hemma, fri från sorger. Jag vill berätta vilka vi har med oss ikväll. Sten Holmgård, du har samlat ihop en kör, precis som vanligt tänkte jag säga. Du har gjort det en gång förr och nu är det alltså andra gången. Men det här är en helt ny nästan besättning. Nästan ny, det är några som var med förra gången, men flesta är nya. Och här har vi då. Här har vi Gurli Sjöberg.
Siv Tallroth, Marianne Östman, Rosa-Maj Wester, Bo Östman, Stig Björklund som ni också kommer att se med ett visst instrument, Lars Wester, Olof Holmgård och så har vi på gitarr Hans Häggblom som också hade sin dotter Ida-Maria med i ett solo. Och så har vi naturligtvis en studiopublik. Och de kommer kanske inte att presenteras desto närmare, men de är med och de sjunger med, precis som vi hoppas att ni där hemma gör. Och jag tror att vi har flera önskemål på gång. Hallå, det här är önskesalven. Det här är Gunvor Liskaje, god afton. God afton, Gunvor. Vad ni har i din ord. Vad fint, det är vi glada för att ja, höra. Ja, det är så roligt att sitta och skoja. Hur vet du, jag har en gammal sång som jag skulle vilja höra. Ja, den är vilken då? 265 i psalmboken. 265, hur börjar den? Är det Jesus är min vän den bäste? Jesus är min vän den bäste, den tror jag att många kommer att känna igen och ja. Gärna sjunga. Ja. Varför tycker du just om den? No, hur det är lite, på ett sätt lite vimodigt för att pappa men blev sjuk så att de förde till sjukhuset han for över stugogolvet så började han sjunga det. Och vi var alla syskon och tjusstutsen som stod och lyssnade på att han sjungde. Och så for han bort dammbaket så han är lite så vimodigt lika men vi har betytt om det allihopa sambaket. Mm. Och det är ju ett härligt minne att ha. Ja, det är härligt minne. Vi säger att man har väl något som blivit sjunga de syskonen. Och nu ska vi på, som på det här sättet är syskon, få sjunga den tillsammans. Ja, tack ska ni ha. Tack för tack. Så det här önskemålet. Tack, tack. Varsågoda, kören. Att det är ännu flera ringare. Hallå, det här är önskesalven. Ja, hallå. Jag heter Marit Lövnäs. Hej Marit. Och jag skulle vilja höra Häggblom, Hans Häggblom sjunga Dit där rosor aldrig dör. Ja, det tror jag nästan. Att vi vågar lova att han ska sjunga. Att han kan det. Mm, varför vill du höra just den? Ja, jag tycker det är en fin sång. När allting annat dör då vet vi att Pingong får fara dit där. Rosor aldrig dör. Ja. Mm. Och hösten är ju speciellt en tid som påminner oss om det här. Ja. Så det är en väldigt fin höstsång också. Ja, det är det. Mm. Ja. Tack ska du ha för önskemålet. Tack, tack, tack. Tack. Det kommer att bli något arrangemang här. De ställer sig väldigt och ordnar sina noter. Och jag hoppas att vi ska få höra Där rosor aldrig dör som den aldrig förr har sjungits. Då
Åtminstone hade ni inte sjungits på det här sättet förr i Pedersöre TV. Bara vi får alla mikrofoner och alla personer där de ska stå vid rätt mikrofon så blir det säkert bra. Jag hoppas att du passar på också under de här mellantiderna och ringer 78 50 111 och håller ut. Vi kan inte ha så många kö i gången, men ring flera gånger. En stad jag är på vandring, stenden där är utanför. Livets träd står där i blomning, där som rosor aldrig dör. Där skall rosor aldrig fallna, frostnatten förstör. Till en stad jag är på vandring, dit är rosor aldrig dör. Svårigheter här vi möta, synden snaror här förför. Frestelser i staden, där som rosor aldrig dör. Där skall rosor aldrig fallna, ingen frostnatten förstör. Till en stad jag är på vandring, där rosor aldrig dör. Nära kära här hos Jesus, skaror sjunger nu i kör, väntar på att jag skall komma, dit där rosor aldrig dör. Där skall rosor aldrig fallna, ingen frostnatten förstör. Till en stad jag är på vandring, dit där rosor aldrig dör. Hoppas jag att vi har ännu fler ringare. Hallå, det här är önskesalmen. Ja, det här var Elsbeth Lund, hej. Hej Elsbeth. Jag skulle vilja önska salm 319, Närmare Gud till dig. Ja, finns det någon speciell orsak till att du tycker just om den? Nej, jag tycker om den, har det betytt mycket för mig. Mm. Då vill vi gärna sjunga den. Salm 319, tack ska du ha Elsbeth för det här samtalet. Tack, tack. Tack, hej. Hej. Salm 319. Närmare Gud till dig. Första, andra och sista versen, säger Sten. Thank you.
känns väldigt uppmuntrande att sitta här när folk hela tiden visar att det är många som ringer och att det är samtal som väntar. Men nu lovar jag visst för mycket. Ja, nej, det ringer. Hallå, det här är önskesalmen. Ja, det här är Solveig Forsman Sundell. Hej Solveig. Och jag hade först tänkt det där, begära det där, herre, du grep mig i ungdomens tid, men jag vet nu inte om ni har orden till den. Jo, men du har ett annat alternativ i så fall. Jo, jag har det. Och så tänkte jag på det där 461, som människor möts vi på vägen. Mm, det är ju en ganska ny salm. Jo, men jag har läst den många gånger liksom vid olika tillfällen, men jag har nog hört den sjungas i morgonandakten någon gång. Mm. Då passar det ju riktigt bra att vi får sjunga den här också i Pedersöre TV. Ja. Tack ska du ha, ja. Solveig, för det önskemålet. Ja, tack. Hej, hej. Och nu ska vi då sjunga Som människor möts vi på vägen. Nu har vi fått ett nytt problem som är alldeles nytt, men först ska vi ta ett samtal innan jag berättar mer om det. Hallå, det här är önskesalmen. Hallå? Hallå, det här är önskesalmen. Vem är det jag pratar med? Vem är det? Det här är Monica. Vem är det jag pratar med? Vem är det? Ja, ursäkta, jag hörde inte. Och vad ska vi sjunga för dig? Blott en dag. Blott en dag. Det passar bra i psalmboken. Tack ska du ha för det här önskemålet. Mm, hej. Hej då. Blott en dag. Är det någon som har nummer så här? 391 i psalmboken. Blott en dag. Och medan vi söker den så ska jag berätta om vårt nya problem. Det är nämligen så att Pedersöre TV har fått en ny studio. Tidigare så satt vi riktigt vid telefonväxeln i kommungården. Och det var ett konkande fram och tillbaka och ett besvär. Men nu har Pedersöre TV fått en studio och nu är vi så långt borta från telefonväxeln. Så helst om ni skulle kunna våga ringa till direktsändningen. För det är ganska besvärligt för oss om ni bara vill lämna meddelanden för växeln. Så ring helst själva och berätta. Och ring inte och säg att ni bara i växeln att ni vill höra en psalm och vara anonyma. Nu ska vi sjunga Blott en dag. Varsågoda. Thank you.
Att vi har flera samtal på gång, det verkar bra det här. Fortsätt att ringa 78 50 111. Hallå, det här är önskesalmen. Jo, jag heter Gunvor Alström. Jag undrar om det finns, om sången Vila i mig finns. Ja, nu ska vi höra med de här stora pojkarna och flickorna här. Ja. Som vi ska se om de börjar. Olof börjar se så glad ut. Så. Om du vill berätta varför du tycker just om den så jag kanske... Det var en barndomsväns begravning så stod hennes barnbarn stod runt kistan och sjönger i. Och är för så gripande. Ja. Och jag tror att vi är många som har såna här vackra minnen från det, just den här sången. Ja. Tack ska du ha för det önskemålet, Gunvor. Hej. Tack, hej. Det ska bli Vila i mig om en stund. Men först ska jag passa på att berätta lite om önskesalmen. För det här är tredje gången vi visar det här programmet. Inte precis det här. Det har varit nya varje gång. Men i fjol till jul var det första gången som det var önskesalm i Pedersöre TV. Och på långfredag var det också önskesalm. Och nu då så är det tredje gången. Och det här programmet, det är ju någonting som vi har om det är så att ni vill titta på det. Så vi är glada om ni reagerar också, ni tittare. Och berättar vad ni tycker om och vad ni inte tycker om. Men nu tror jag att medan de här stora pojkarna med breda hängslen söker noter så ska vi sjunga salmen 582. För det är Erik Nylund som har önskat den. De ska gå till den heliga staden. 582. Och så får de söka sina vila i mig noter under tiden. 582, alla verser. Thank you.
Nu är det spännande att se om det ska bli Vila i mig med bröderna Holmgård. Det ser nog väldigt lovande ut det här. Åtminstone så ser Olof glad ut. För det är ju så här att vi så gärna uppfyller era önskemål. Men lättast är det för oss om ni kan önska lite efter den där listan som då och då rullar i tv-rutan. För det har vi övat på och det har vi noter med och det är vi lite mer säkra på. Men de här överraskningarna så är lite så här spännande. Varsågoda, vila i mig. Du ska se att allt ska bli stilla i dig, genom mig kan du bli fri. Vad finns här hos dig, fast vågorna går höga, kan du om du bara tar min hand, leder jag dig till en lugn och skyddad strand. Jag finns här hos dig, fast vågorna går höga, kan du vila, Sån tur att noterna fanns till den sången, för visst var den vacker. Hallå, det här är önskesalmen. Anita Ros, hej. Hej Anita, du skulle nästan kunna komma och knacka på och säga direkt. Nästan nog. Förr så såg jag allt jämt i den här gamla studion, men nu ser jag inte något mera. Nu har vi mörklagt fönstren och svängt på alltihopa. Vad kan vi sjunga för dig? Hör du, jag skulle vilja höra Hasse Häggblom sjunga Flyttfåglarna. Nu är det så att det är en annan som har övat Flyttfåglarna till ikväll. Säger du det? Ja, hur ska vi göra? Ska vi låta dem sjunga duett eller ska vi... Är det Holmgården? Det är Gulli Sjöberg som har övat den. Ja, men låt dem sjunga duett då. Ja, vi kan försöka om Hasse kan komma in där. Åtminstone kan han få stå bredvid. Nå, visst kan han nu det. Ja, men det går nog säkert. Varför tycker du just om den här sången? Jag tycker att den är så vacker. Och jag visste att Hasse skulle nog ha sjungit den bra också. Men hon sjunger säkert den bra också. De kan ju försöka sjunga tillsammans eller hur det blir. Vi ska se hur det går för dem. Åtminstone kommer Gurli att sjunga den. Och för dig och för alla andra som tycker om den. Just det, ja. Tack för önskemålet, Anita. Tack, hej hej. Det ska bli spännande det här att se hur det blir. Åtminstone blir det vackert, det vågar jag lova. När sommar mot hösten sig vänder, då samlar sig flyttfåglars rad. De längtar till ljusare länder med vårlig och grönskande blad. En dag lyfter tusende när sommaren svalkas, då närmar sig uppbrottets stund. De vet att när höststormen nalkas, då väntar en varmare lund. En är som flyttfåglar skara, de vänta på uppbrottets stund.
en sommar där borta. Ett varmare, skönare land. Ja, blott några vingeslag korta. Sen ser vi den soliga strand. En dag lyfter tusende ett fint önskemål, för vi fick höra någonting nytt och mycket, mycket vackert. Ni har haft väldigt fina önskemål hittills, det är riktigt spännande. Hallå, det här är önskesalmen. Ja, hej Gunn-Britt Ström från Korby. Hej Gunn-Britt. Jag skulle vilja hört ett vid korset, om Hans Hedlund skulle ha sjungit. Det vill han säkert, för han har knappt hunnit dra andan efter förra sången, så att jag tror mikrofonen är ganska sådär på plats. Ja. Varför tycker du just om den? Ja, jag tycker att han måste ge det här sången. Mm. Och det är väl där vi får hålla oss, ja, om vi ska orka. Ja. Tack ska du ha för önskemålet. Tack, hej då. Tack, hej. Tätt vid korset, den finns också i psalmboken, för de som vill följa med texten och kanske sjunga med där hemma, sjunga duett med prästen. Tätt vid korset, det är 392. Och, ja, det börjar se ganska lovande ut det här. 392 är alltså psalmens nummer, de som vill följa med den. Och nu är det Hasse Häggblom som ska sjunga den. Ja, man skulle tro att det inte är så mycket arbete som det är att ställa mikrofoner, men så blir det ju bra också. Tätt vid korset, Jesus kär, hjälp mig alltid bliva vid den hälsoflod som där liven var vill giva. Korset blott, korset blott, må förbli min ära tills på andra stranden jag får dig vara nära. Tätt vid korset först jag fann nåden underbara. Tätt vid korset först jag såg morgonstjärnan klara. Korset blott, korset blott, må förbli min ära tills på andra stranden jag dig vara nära. Tätt vid korset, o Guds lamm, ställ dess bild framför mig och att i dess skugga gå ständigt villig gör mig. Korset blått, stranden jag får dig vara nära. Tätt vid korset vill jag så hoppas bida vaka.
korset blått, korset blått, må förbli min ära. Tills på andra stranden jag får dig vara nära. Ni skulle behöva få vara med här, för det är varmt. Men det är inte bara varmt på det sättet, utan det är så varmt i hjärta. För det är så fina sånger och det känns så bra att vara här. Hallå, det här är önskesalmen. Hallå, det här är önskesalmen. Ja, det var Anton från Vormo. Hej Anton. Hej, hej. Vad kan vi få sjunga för dig? Jag tänkte på salmen 433. 433. Jag tycker att orden där säger så mycket i alla fyra verserna. Herre du vandrar försoningens väg. Herre du vandrar försoningens väg. Det är en väldigt fin salm. Frihetens väg. Förprövningens väg. Ja, den säger mycket av det, av vårt liv. Ja, jag tycker det. Tack ska du ha Anton för det här önskemålet. Ja, tack. Tack, hej hej. Hej. Jag är glad för er, tittare och ringare. Fortsätt att ringa och önska. 78 50 111. Hoppas jag då att det är någon igen som ringer. Hallå, det här är önskesalmen. God dag Monica, jag var Hans. Hej Hans. Nå, jag brukar vara med i det här programmet. Ja, precis som jag. Ja. Vad vill du höra idag? Jag har, det var på tidningen skrivet att vi skulle önska från andliga sånger också. Jag tog det där programmet, det här. Så där riktigt bokstavligt. Ja, vilken sång vill du höra? Jag vill höra den här Sigurd Norgås, den andra. 238. Herre, du vet hur det stormar, ofta i människors bröst. Ja. Alltså Sigurd Norgås har ju den här, den här Jesus, vad heter den nu? Den här 311 i psalmboken. Men den här är hans andra. Och den är lika bra som den här som finns i psalmboken.
Ja, det börjar verka ganska lovande. Jag tror nog nästan att de vågar sjunga den här, ja, så här, jag tror nog. Alltså, den är inte svår. Den är inte svår som den är utan det här. Men den är mycket vacker. Då ska vi hoppas att också tittarna där hemma har sina andliga sånger och kan sjunga med. Ja. Tack ska du ha för önskemål i Hals. Tack, tack. Hej då. Tack och hej. Det finns en likhet mellan Sigurd Norrgård och mig, kanske lite så här långtdragen. För han brukar säga att han kan inte sjunga, men han har fått komma med i psalmboken i alla fall. Och jag kan inte heller sjunga, men här sitter jag och får vara med i önskesalmen. Nu ska vi försöka oss på andliga sånger och salmer. Den är okänd för allihopa, säger de, men det gör ingenting. För då kan vi ta ett som har kommit in. Ja, men om Sten lovar att han lär dem. Nu lär han oss allihopa, inte bara kören, utan också oss alla andra som är här. Så får vi se hur det går. Texterna har vi ju i alla fall. Där ser ni, vi är utvecklingsdugliga och sista versen lät till och med riktigt bra. Men jag hoppas ni förstod vinken när de här sångerna kom här under tiden. Jag önskar gärna bland dem. Hallå, det här är önskesalmen. Hej, hej Lina Forsblom. Jag hej, önskar Lina. Mig Tryggare kan ingen vara. Ja, men det är ju en fin sång. Var har du lärt dig den? Jag var vid barnkörn. Ja, där passar den ju bra att sjunga. Och du sjunger med i barnkören i Esse? Ja. Mm. Då ska vi sjunga den och jag hoppas du sjunger med också där hemma. Tack ska du ha, Lina. Hej då. Ja. Nu ska vi sjunga Tryggare kan ingen vara. 390 i psalmboken. Thank you.
och se vad det ska komma för samtal och för önskemål. Och jag vet att det är många som står i kö. Hallå, det här är önskesalmen. Jo, det här är Dagmar Ahl från Löve. Hej Dagmar. Jag ville så gärna höra var jag går i skogar, berg och dalar. Ja, den fanns på den här önskelistan. Varför tycker du just om den? Jag kommer så ihåg min man när han låg på sin dödsbädd så ville han så gärna höra den där sången. Och nu ska vi sjunga den tillsammans. Ja. Tack ska du ha för det här önskemålet, Dagmar. Tack. Var jag går i skogar, berg och dalar, ja. Den finns i andliga sånger och salmer också. Ja, men Hans Häggblom vill sjunga den. Jag tror att det blir Olof Holmgård. Ja, han åtminstone har han ställt sig framme och ser ut som han skulle gärna vilja sjunga den. Ja, så gärna. Det är ingen skillnad vem som sjunger, bara jag får höra det. Ja, vi ska gärna sjunga. Tack ska du ha, Dagmar. Tack, tack. Hej, hej. Hej. Jo, det är Olof som har ställt sig här framför mikrofonen och gärna vill sjunga Var jag går i skogar, berg och dalar. Går i skogar, berg och dalar, älgar myken, penja här hans rast. Väl osynlig är han, men han talar, talar stund om varning, stund om tröst. Det är hyrden god, väl var han dyder, men han lever i all evighet. Sina far han följer, vårdar, föder, med osäglig trofasthet. Sina far han följer, vårdar, föder, med osäglig trofasthet. Allt vad vi till evig tid behöva, allt för evigt har jag i min vän. Allt som här mitt hjärta kan bedröva, känner han och hjälper det igen. Väl försvinner ofta vännen kära, men han sa det själv en liten tid. Sen en tid igen och jag är nära, då blir åter pröjd och fri. Sen en tid igen och jag är nära, då blir åter fröjd och frid. Höll mig hulla stillstungna hjärta, på den väg jag genom öknen går. Låt min tro i glädje och i smärta finna vila städs vid dina sår. Låt mig somna i ditt hulda sköte, låt mig uppstå glädd ut i din skrull. Frälst och salig ropa vid ditt möte, o min Herre och min Gud. Frälst och salig ropa vid ditt möte, o min Herre och min Gud. Den här Rosenius-salmen, andliga sången, är mycket mäktig. Hallå, det här är önskesalmen. No, hej Monika, hej Erkki Katonen här, hej. Hej Erkki, du har ringt tidigare du också. Ja, två gånger. Det är trevligt när folk ringer. Ja. Vad kan vi få sjunga för dig idag? Vi har tänkt, jag och min fru, att om vi skulle få höra Kenta. Hallå, gick det av eller är du kvar?
Jag är klar. Ja, vad bra. Ja, vilken ville du höra? Det hördes Tänk att få vakna. Tänk att få vakna. Nu måste vi lite börja kolla. Nu börjar de nog skaka väldigt på huvudet här. Ja, men de har inte noterna till den. Finns det någon annan som ni skulle kunna tänka er att Ja, älska? Det går lika bra. O store Gud. O store Gud. Då börjar det se lite mer lättade ut här. Ja. Ja. Varför tycker ni om den? Ja, eller vi tycker, som jag sa redan första gången när vi önskar den, att det blir rättare allt. Mm. Och det är sånt som alla dagar, alla stunder tänker. Mm. Det är han som styr våra liv. Ja, då ska vi få sjunga den. Jag tror det blir Olof som får sjunga den igen. För dig och din fru och för alla andra som tycker om den. O store Gud. Tack ska du ha. Och Olof ber allihopa att sjunga med i refrängen också. Så det får vi göra, vi som bara sitter här och tittar på och lyssnar på honom. O store Gud, när jag den värme skadar som du har skapat med ditt allmakts ord, hur där din vishet leder livets strådar och alla bösen mättas vid ditt bord. Vad brister själen till oss som skyld? O store Gud, vad brister själen till oss som skyld? O store Gud, o store Gud. När sommarvinden susar över fälten, var blommor dofta in vid källans strand, när trastar grilla i det gröna täten vid furuskogens tysta underland. Vad brister själen till oss som skyld? O store Gud, o store Gud. Mr. Schellen, till oss som skyld. O store Gud, o store Gud. Och när jag vet hur Kristus lät sig födas och hur han hjälpte, frälste överallt, och sedan lät sig till försoning dödas och uppstå i förhärligad gestalt. Vad brister själen till oss som skyld? O store Gud, o store Gud. Vad brister själen till oss som skyld? O store Gud. Ja, jag kan bara upprepa. Ni borde få vara här allihopa. Önskesalmen. Vem har vi där? Maria Häggström, hejsan. Hej Maria. Min mamma önskar att höra 584. Jag har ett hem. Det är ju en fin psalm. Ja, den vill vi gärna sjunga för din mamma. Vad heter hon? Hon heter Ulla Södergård. Ulla Södergård, då ska vi sjunga den för dig Ulla, för Maria och för alla andra som tycker om den. Tack så hjärtligt. Tack ska du ha. Tack, hej. Hej då. Den ska vi sjunga. 584. I psalmboken 584. Thank you.
Det har blivit ganska många av de här hemlandssångerna och psalmerna. Hallå, det här är önskesalmen. Hallå. Jag är Daniel från Lasmo. Hej Daniel. Jag skulle vilja sjunga psalmen 87 Måne och sol. Måne och sol, det är en väldigt fin psalm. Var har du lärt dig den? I skolan. Ja, men den vill vi gärna sjunga med dig. Tack ska du ha Daniel för önskemålet. Hej då. Måne och sol, det är en av de här nya barnsalmerna som har slagit ordentligt igenom. När jag var i Tanzania i vintras så till och med där så sjöng ungdomskören den på svenska. Men då måste jag ju nog lite medge att där var det nog någon svensk missionär som hade hjälpt till. För det hade Annika Stefansson övat in med dem. 153 är salmens nummer, Måne och sol. Se nu vad det blir för önskemål den här gången. Hallå, det här är önskesalmen. Hej Monica, det är Helena. Hej Helena. Vad kan vi få sjunga för dig? Vet du, jag skulle vilja höra en sån där gammal sång som skyndar jublande framåt. Ja, har den minnen med sig för dig? Ja, när alla de här människorna, när jag sitter och tittar på er den så kommer det så mycket minnen och jag fylls av en stor tacksamhet att ha fått höra till den här familjen och den brukar sjungas, eller den sjöngs minns jag då jag tog sin i ungdomskretsen. Ja. Och sjungs väl fortfarande antar jag. Åtminstone ibland. Ja, i Pedersöre. Mm. Vid det tillfället. Och jag vill skicka en speciell hälsning till Arla Marklund som var med den gången. Och också blev intagen. Och också till Linnea Öst som sa ord åt mig i bänken då, som jag aldrig har glömt. Så om Linnea hör det här så vill jag skicka en speciell hälsning till dig. Kan du avslöja vilka ord det var? Ja, hon sa så här, tänk Lena att du har kommit så till långt då. Ja, vad roligt. Ja. Och tänk, nu har du kommit så här långt. Har du också fått rösta oss med de orden. Ja. Och också önska den här sången som vi gärna vill sjunga. Tack ska du ha för önskemålet Helena. Hej då. Tack, hej. Nu blir det alltså andliga sånger och salmer. Skynda jublande framåt. 230 säger de här som är bättre på siffror än jag. I andliga sånger, de som vill sjunga med. Och jag tror att den här sången har också minnen för andra än för Helena. Oh,
lite och stressa mig här från kontrollrummet. Finska samtal, nå ja, men vid franska där går gränsen. Absolut inte, men helst på svenska. Hallå, det här är önskesalmen. Ja, det här är Levi. Hej Levi. Det är min barnbarn som skulle vilja höra den där salm 574. 574? Ja. Och vad heter ditt barnbarn? Jessica heter han. Jessica, den vill vi gärna sjunga för dig Jessica. Och också för dig. Levi, tack ska du ha för det här samtalet. Ja. Tack, hej hej. Tack, hej. 574. Ska vi se, det här verkar att bli en sån här kör. Till det härliga land, säger Sten. Och det är ju en fin sång som också passar ihop med den här årstiden på kyrkåret. Strax före allhelgona. Komma nya önskemål. Hallå, det här är önskesalmen. Vem har vi där? Hallå? Hallå, det här är önskesalmen. Ja, det är Rurik Nygård från Kvarnbacken. Hej Rurik. Jo, hej hej. Vi vill gärna höra ohur härligt att få vandra. Jo, det ska bli ohursaligt att få vandra. Den finns i salmboken. Varför tycker ni just om den? Nu, det är förknippat med mitt hem där i Lappfors. Genom att min farfar, han spelade och sjöng så mycket. Och själv så spelar jag också, sjunger ibland. Vad spelar du för instrument? Dragspel. Vad fint, och kanske du vill komma med nästa gång som vi har det här programmet. För det har vi inte ännu fått ta här. Ja, så har vi sett det också. Oj, vad bra. Ja. Mm. No, men då ska vi sjunga den här för dig och du ska få komma ihåg hur det var förr. Och då kanske till en annan gång så får vi också dragspel och sitta hit med. Ja, vi ska se nu, men tack så mycket. Tack ska du ha för önskemålet. Och det är 576 i psalmboken.
är det dags för nästa önskemål. Hoppas jag. Hallå, det här är önskesalmen. Ja, det här var Martin Nyman i Sandsund. Hej Martin, hej. Vad kan vi få sjunga för dig? Bred dina vida vingar. Bred dina vida vingar. Och nu ska det bli en riktigt sån här speciell överraskning. Åh. För det ska bli med Ida Maria Häggblom som solist. Det var tacksamt. Vad fint, tack ska du ha för det här önskemålet Martin. Tack. Tack, hej. Hej. Och nu ska Ida Maria få gå fram till mikrofonen och vi ska ställa om den för henne. Och så ska vi få sjunga tillsammans Bred dina vida vingar med Ida. Och Idas pappa som kommer att spela, det är Hasse Häggblom och hans dotter som är med och förgyller vår kväll på det här sättet. Vackrare än så här kan det väl inte bli. Önskesalmen det här. Vem har vi där? Ethel Hellman från Kolby. Hej Ethel. Hej. Vad kan vi få sjunga för dig? Salm 306. Tack min Gud för vad som varit. Ja, varför vill du att vi ska sjunga just den tillsammans? Då det här, då, sista mors dag. Så frågade jag utav mannen min. Vad skulle säga nu ta vakna? Så sa tack för rosorna vid vägen. Och han ju har drabbats av stroke med afasi. Så han kan inte tala, och skriva och läsa. Och så kom hela meningen tack för rosorna vid vägen. Då jag väntar att skulle säga gratulerar. Ja. Men... Och så tyckte jag om vi skulle önska henne nu. Ja, för visst var det bättre än någon gratulation som kunde vara. Ja, det var nog det bästa som kunde vara. Det var nog så tårarna kom fram för mig. Ja. Tack ska du ha för det här önskemålet. Mm. Nu ska vi sjunga den. Och han sitter och lyssnar också. Vad roligt. Hälsningar också till dig. Ja, han förstår allting. Mm. Så. Men inte kan inte trycka sig. Nej, men då är ju sången ett eget språk. Mm. Och nu ska vi sjunga. Tack min Gud. Tack för det här önskemålet. Ja. Hej, hej. Hej. Thank you.
är det dags för nästa samtal. Hallå, det här är önskesalmen. Jo, det var Bengt från Tallbacka. Hej Bengt. Hej då. Vad kan vi få sjunga för dig idag? Jag tänkte på sången Löftena kunna i svika. Ja, den finns också i salmboken. Ja, det gör. Varför tycker du just om den? Därför jag tror att löftena går uppfyllelse, som Gud har lovat. Tänk vilken tröst. Ja, och så ska jag vilja tillägga att det sades här att det känns gott i studion. Men jag vill säga att det också känns gott ute i de olika hemmen ikväll. Och jag vill önska er en god fortsättning med det här programmen. Och önskar er Guds välsignelse i fortsättningen. Tack. Tack ska du ha. Vet du, det behöver vi. Ja. För om vi får vara till någon välsignelse så ska alla också veta att nu är den onde där och försöker förstöra för oss på allt sätt. Ja. Så nu blir vi nedtagna. Ja. Och inte det roligt för oss sen senare ikväll eller imorgon. Nej, men det känns väldigt bra tror jag i de olika hemmen ute i bygden här. Tack ska du ha för de uppmuntrande orden. Ja. Tack. Nu ska vi sjunga Löftena kunna i svika. Ja. Har ni någon nummer på den också? 398. Att det är ett nytt samtal på gång. Hallå, det här är önskesalmen. Ja, hej. Hej. Hej Sten. Hej Sten. Hör du, jag skulle vilja höra en stad ovan molnen. Jag har hört om en stad ovan molnen. Hört en stad ovan molnen. Ja, varför vill du höra just det? Hör du, på 58 så dog morfar min. Jag var 10 år gammal. Och här jämt lämnar mitt minne. Mm. Nu börjar de se väldigt så här förvånade ut där, för de börjar tycka att jag sjunger den redan ikväll. Ja, det kom i. Ja, jag kom hem så sent så. Ja, den kom ganska i början. Jaha. Finns det någon annan sång som vi skulle få sjunga för? Ja. Det kom lite plötsligt det här nu, men finns det någon av de här
de här sångerna som man kan önska som vi får sjunga för dig? Ja, det, jag vet. Det kom lite plötsligt det här nu. Ja, men kan vi göra så att du hänger med i nästa önskemål? Ja. Det gör vi. Ja. Tack ska du ha för det här, Sten. Tack, hej. Hej. Och så låter vi istället nästa önskare komma in med samtal. Hallå, det här är önskesalmen. Hej Monica, Andrit, jag är Anna Enda. Hej Andrit. Hör du, jag skulle vilja att ni skulle spela för mina barnbarn. De trodde att Jesus var borta. För att här Jenny Maria och Jon och jämt och Jenny Maria är jävla med. Så brukar jag sjunga det. Och hon har nog en ganska så det vipsån, lilla bror. Men då sitter han så still och så sjunger han med dem om man kan. Så ja. Jag skulle vilja att ni skulle spela här. Den vill vi gärna sjunga. Jag är inte helt säker på att mormor alltid är så väldigt stillsam heller. Eller hur? Det ska du inte säga så högt. Men inte så du hör. Men hör du, det här kanske Ida Maria kan sjunga. Åtminstone tror jag att Ida Maria går med i kören och sjunger. Mm. Så får du väl hjälpas åt. Mm, jag tackar. Tack ska du ha, Ann-Britt, för det här önskemålet. Hej. Tack, hej. Det var nämligen så att första gången när vi hade önskesalmen så var vi nog lite oförståndiga. För alla de synskadade, så de visste inte alls vart man skulle kunna ringa. För jag sa aldrig numret, utan bara kom som siffror i rutan. Och det var ju inte riktigt snyggt gjort. För visst vill vi att alla ska få vara med. Så nu kunde Ann-Britt också ringa när vi hade sagt det här numret. Nu ska vi sjunga, de trodde att Jesus var borta. Det är nummer 100 i salmboken. För både Ann-Britts barnbarn och alla andra barn som tittar på det här programmet och alla stora barn. Hoppas jag att det är flera som ringer. Hallå, det här är önskesalmen. Ja, det här är Gretel Storbacka. Hej Gretel, vad kan vi få sjunga för dig? Det här färdigsalmen. Färdigmannens salm? Ja. Ja, visst är det Olof som ska få sjunga den? Ja. Jag tycker att det är han som börjar ställa sig i ordning här och plocka bland sina noter. Åtminstone börjar han se gladast ut. Ja, just det. Det är bra. Vad fint. Tack ska du ha för det här önskemålet. Ja, tack. Tack, hej då. Jo, det är ju så här att det man har övat på, det som man kanske tycker om och som man har i sin repertoar, visst är det roligt att få framföra det. Och det måste jag ju säga, att det är ju en väldigt sångarglädje här ikväll. Det är ju inte bara Olof som är glad att få sjunga, utan det är ju alla vi andra också. Och speciellt roligt tycker jag att det är att vi kan ha en studiopublik här. Inte för att kanske prata så mycket med dem eller lyssna hur de sjunger, utan mest för att det är så mycket roligare att få sjunga när man har någon också att sjunga för. Nu ska vi få höra Färdigmannens psalm med Olof Holmgård. Flytt fågelns färd, leder min väg från hemmets här. Och hängna, o Herre, vad kärast jag är. Allt har jag lagt i din skyddande hand. Så tag mig på färden ut i ditt förvar till
tills jag nått målet på främmande strand. Som mot fjärran flytt fågels fär, lyder vårt liv mot himlens är. För villornas rike styranden sitt tåg, hän mot vart eviga pedernes land. Så giv oss på färden en hängiven håg, tills vi nått målet på klarhetens strand. Ja, så hoppas jag att vi har nya samtal på gång. Det är spännande det här. Nej, jo visst, det är önskesalmen det här. Nu här var Ulla-Britt Forsblom, hej. Hej Ulla-Britt, vad kan vi få sjunga för dig idag? Jag har tänkt på det här var jag går i skogar, berg och dalar, men här gick ju, och så nu vill jag ha namnet Jesus bleknar aldrig. Ja. Och jag är 310 i psalmboken. Vad fint att du också har nummer. Ja. Får ni alla börja söka reda och kören börja ställa upp. Varför tycker du just om det här? Jag tycker nu när jag lyssnar på er ikväll där att Jesu namn nu skönt det klingar, låt det ljuda kring vår jord. Och jag tycker det är någonting som består, Jesu namn. Så vill jag instämma med den här som sa, och det har varit härligt i hemmen. Jag tycker det har klingat så vackert i hemmen ikväll. Tack kan ni ha allihopa. Tack för de orden Ulla-Britt. Det är ju också det här som vi vill här. Att när det är höstmörkt och när det är snart är allhelgona, då vill vi lyfta fram Jesus namnet och också de här sångerna om himlen. Också om det här mörka och svåra, därför vi vet att det tar inte slut där. Ja, här är ju tredje versen. Mitt i nattens mörka lyser som en fyrbok Jesu namn. Där har vi det som ett nötskal. Tack ska du ha för det här önskemålet Ulla-Britt. Tack. Tack och hej. Hej. Det är psalm 310. Namnet skall Guds rike bli.
Ja, så bara väntar jag med spänning på nästa samtal. Hallå, det här är önskesalmen. Jo, jag skulle vilja höra Klippa du som brast för mig. Ja, varför vill du höra just den? Nå, jag vill ha det åt min man som har varit sjuk ett år. Mm. Jag heter Rodas. Jo, då ska vi gärna sjunga den för dig. Tack. Tack ska du ha för det här önskemålet. Måle, Klippa du som brast för mig. De bläddrar väldigt där i psalmböckerna. Har någon ett nummer? Nej, det börjar bli andliga sånger och psalmer. Den... Ursäkta, vad sa du för nummer? 164. Klippa du som brast för mig. Och 269 i psalmboken säger de som har hunnit bläddra ännu mera. Det är bara att välja vilken version man vill och så sjunga så att de inte riktigt stämmer överens så kan man överrösta varandra. Det här är önskesalmen. Jo, hej Monica, det är Anna-Lisa. Hej Anna-Lisa. Hör du, ni hade ju några körsånger där. Nu minns jag inte vilka det var, men jag tycker att när ni en gång har övat så borde ni få sjunga dem. Men då ska du få välja, vill du höra Jag vet var jag min styrka har, eller Så tag nu mina händer, eller ja, va, vilket eller Fader vår kanske. Kanske Fader vår. Mm. Jo. Den tycker jag åtminstone kören väldigt mycket om att få sjunga. Ja, jag tycker att när man har övat så vill man sjunga. Ja, och de behöver få sjunga och det har varit så fint allt det här unisona också. Men det är roligt med kör då. Det är det. Och hälsningar till alla sångare där. Jag känner varenda kotte. Och de som sitter runt också. Och det är väl så att varenda kotte också känner dig, ja, Anna-Lisa Klingenberg. Ja. Tack ska du ha för det här önskemålet. Tack. Tack och hej. Hej. Nu ska kören alltså få sjunga Fader vår. Some good heart and spirit.
Hallå, det här är önskesalmen. Gunnel från Forsby, hej. Hej Gunnel. Karl-Erik vår, han skulle vilja höra Glöm inte bort att änglarna finns. Tror du att Ida-Maria skulle kunna sjunga? Oj, vi ska höra nu lite vad de har för... Vi ska se vad Ida-Marias pappa säger. Vad säger Ida-Marias pappa? Jag tror nog att om han hjälper till så går det nog riktigt bra. Mm, för det är så roligt när vi har de här unga solisterna också här. Okej. Okay. Varför tycker du just om den här sången? Ja, det var Karl-Erik, vår yngsta son som vill höra. Ja. Jag tycker att den är fin. Visst är den fin och det behöver vi påminna oss om allihopa. Okej. Okay. Tack ska du ha för det här önskemålet. Tack, hej. Tack, hej. Jo, nu ska vi sjunga för Karl-Erik i Forsby och alla andra. Både unga och äldre som behöver få veta att änglarna finns. Glöm inte bort att änglarna finns, att de är här för att se hur du har det, och de kan hjälpa dig fast de inte syns. Glöm inte bort att änglarna finns. Gudsmannen låt vid Sodom var fest, borta är bra men hemma är bäst. Tänkte han nog och skyndade hej, bort ifrån staden synd och stå hej. Gud ville rädda honom ändå, men när han inte kunde förstå att det på ondskan följer ett slut, för det två änglar fort honom ut. Alla med! Glöm inte bort att änglarna finns, att de är här för att se hur du har det, och de kan hjälpa dig fast de inte syns. Glöm inte bort att änglarna finns. Det var en mörk och skrämmande kväll, aposteln Petrus satt i en cell, för att han trott och tjänat sin Gud, trots alla hätska makters förbud. Han skulle dömas dagen därpå, men när man himmel sände man då genast en ängel som utan prut öppnade porten Petrus klev ut. Jag glöm inte bort att änglarna finns, att de är här för att se hur du har det, och de kan hjälpa dig fast de inte syns. Glöm inte bort att änglarna finns. Hur kan vi bära nöden ibland? Vad kan det vara för osynlig hand som räcker bägaren ut av tröst när det är natt svart i vårt bröst? Kanske en ängel invid dig går och följer med dig vart du än går. Bibeln har lovat hjälp genom dem, så att vi alla skall hitta hem. Jag glöm inte bort att änglarna finns, att de är här för att se hur du har det, och de kan hjälpa dig fast de inte syns. Glöm inte bort att änglarna finns. Hoppas jag på nya samtal. Hallå, det här är önskesalmen. Hallå, du har kommit till önskesalmen. Jo, Anni från Essi. Hej Monika och allihopa. Ni sjunger så grant åt oss ikväll. Ja, vi nästan hör hur ni sjunger med. Visst ja, gör ni det? Vi försöker. Det var bra. Jag tyckte just Anni-Lisa ringde och du påminner om körsångarna, och jag hade förut tänkt att jag skulle vilja höra. Jag vet vad jag min styrka har, så tänker jag nog nu faro, men hon finns kvar. Ja, och styrkan finns kvar och det är det bästa. Ja, och det här tycker jag är en sång som vi fick från min skoltid, från mina tidiga skolor. Och jag har så ofta tänkt på att tänka att vår lärarinna gav oss sån vekost
att hon lärde oss den här, jag vet vad jag min styrka har, den vilar ut i Guds förvar. Jag tror att många av mina skolkamrater gärna hör på den här ikväll. Ja, och inte bara dina skolkamrater. Jag tror att det här är någonting som också vi som inte fick den i skolan behöver få höra nu. Den har varit borta en tid, eller jag hör ju till den generation som inte hade barnkör och inte ungdomskör. Och den fanns inte heller i någon sångsamling som jag kände till då, men nu finns den igen. Tack, och nu ska vi få sjunga den för dig. Tack om ni sjunger den. Tack ska du ha, Anni. Tack och hej då. Hej, hej. Nu är det ju så här att fast det är så roligt här ikväll och fast det är så där att hjärtan nästan spricker ibland så tror jag att vi småningom ska börja avrunda den här kvällen så att ni som ännu inte har ringt så kanske får inte komma fram utan ni som håller på och ringer och ni som just håller på och hänger där på växeln så vi ska nog sjunga ett par sånger till, tre sånger till de här önskemålen men sen tror jag att vi ska avsluta för den här gången och komma igen. Men allra först ska vi lyssna på kören. Varsågoda. För nästa samtal. Hallå, det här är önskesalmen. Jo, det här är Bertel. Hej Bertel. Jag skulle vilja höra salmen 358. Säg får jag komma som jag är så med all min ångest, synd och brist. Mm. Varför tycker du om den här? Jo, jag tycker om den att nej, tänk att vi får komma med all vår synd och brist och honom. Det gläder mig. Och så gläder mig dessa fina salmer och sånger som har sjungit ikväll. Och jag får också tacka er och önska er Guds rika välsignelse. Fortsätt din detta. Gud vare med er alla. Tack ska du ha Bertil. Och nu ska vi sjunga den här salmen för dig och alla andra som också behöver få komma till honom. Tack ska du ha. Tack själv. Hej hej. Tack. Det var psalm 358 som vi ska sjunga.
Och så är det igen dags för ett samtal. Hallå, det här är önskesalmen. Ja, det här var Holger. Hej. Hej Holger. Vad kan vi få sjunga för dig? Ja, men jag tänkte om ni skulle sjunga Tala till mig och Herre. Ja. Det har ni ju inte sjungna än. Nej, och det är ju en viktig bön. Ja, visst är det. Ja. Varför tycker du just om den? Ja, egentligen så har jag nog många andra önskesånger, men det här är ju en som liksom förknippas med gången tid liksom. Då man var ung och liksom just hade kommit med och börjat sjunga, så sjöng vi ofta den här. Och även så att just sån där gamla sånger så tycker man om att få höra på nytt igen. Men då ska jag ge ett tips till nästa gång. Då skulle du kunna öva den här salmen 117 i salmboken. Jag har riktigt nyligen bläddrat igenom salmboken och försökt lära mig lite som det nya. Och det här tyckte jag var en mycket positiv överraskning. Men här tar vi nästa gång. Det ska vi göra. Jo. Tack ska du ha. Och annars, många ska vara som du. Annars så tycker jag att du snart måste ju bryva utan röster. Så nu måste du få bry slut nu snart. Snart ska du sluta och då ska du få dricka kaffe. Ja, så måste du vila sina dagar för att sen ska du sjunga på nytt igen. Jo, vi ska öva den 4 november. 5 november blir det, ja. Ja, just så. Ja. Jo, tack Bra. Ska du ha Holger för det här önskemålet. Tack ska du ha. Hej då. Hej. In kvällens sista samtal. Hallå, det här är önskesalmen. Magdalena Holmqvist i Larsmo, hej. Hej Magdalena, vad kan vi få sjunga för dig? 427, I tro under himmelens skyar. Ja, det är ju en fin salm. Vad tycker du om den? No, det var prosten Englunds eller vad ska vi säga, älsklingssalm kanske. Mm. I Larsmo när jag kom 57, det länge sedan. Han finns ju inte mera. Men det har gett mig mycket, den här salmen. Och den vill jag gärna höra. Den vill vi också väldigt gärna sjunga. Tack ska du ha för önskemålet. Ja, tack. Hej. Hej. Det var så att riktigt där vid efterkrigstiden så kom den här salmen till oss från Västerbotten eller Norrbotten eller vad det nu är. Så att först så gick en av raderna, den som nu går om städer och byar. Så där sjöng man genom Tornedals byar. Och om ni läser riktigt noggrant eller sjunger riktigt noggrant så kan ni också känna igen de olika väckelserörelsernas särtecken. Eller specialkännetecken i de här olika verserna. 427.
Sista önskemål, det är Sonja Holmgård som står för den. Det är Så stilla solen dalar. Det är psalm 526. Och den kommer hon ihåg att man alltid skulle sjunga för på lördag eftermiddag när skolan slutade. Men det var inte bara hon som kände igen den, utan när kören övade den så kom det många igenkännanden. Det var många andra som hade sjungit den här 526, Så stilla solen dalar. Men innan vi avslutar den här kvällen så vill jag förstås hjärtligt och innerligt tacka allihopa. Och med allihopa menar jag allihopa. Och jag vill speciellt tacka alla de som har sprungit här någonstans och gjort jag vet inte vad. Men ni ska ha stort tack. Alla ni som har köpt kameror och ljud och ljus och telefoner och allt det här som jag inte vet vad är. Tack. Och jag vill också tacka studiopubliken. Ni har hjälpt oss. Och kören. Tack för all den tid ni har satt på att öva. Och alla de kvällar ni har hållit på med det här. Tack musiker. Tack Ida-Maria. Och tack Sten. Du har satt ner väldigt mycket tid på det här. Och det är vi så tacksamma från Pedersöre TV. Och eftersom vi har en präst med ikväll. Och eftersom en ny arbetsvecka är på kommande, kan du inte Hasse innan vi sjunger den sista sången nedkalla Herrens välsignelse över oss? Det har varit fint att få känna att det här som så vackert kallas för interaktivt TV också fungerar när det gäller Guds välsignelse. Vi har fått så väldigt mycket av er idag och därför vill vi också ge tillbaka. Och vi får förenas nu till slut i Herrens välsignelse. Låt oss be. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren låte sitt ansikte lysa över oss och vare oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.